Nå står vi här med en vägbom och den är öppen. Och när jag såg det så tänkte jag på det Bibeln säger i Guds ord att vägen är öppen upp till himlen. Och det är på grund av Jesus, det han har gjort på korset. Så jag vill anbefala dig att ta emot Jesus, säga ja till han i ditt hjärta. Att han vill ska vara din frälsare och vän. Så ger han dig avgång till himlen. Som du ser bak mig så kan vägen vara svingete och bratt, men den når fram. Så välj Jesus och säg ja till han. Så mötes vi i himlen. Inte jag som han och kör fel väg uppover.